januari månad 1911. Då hände detta, om ni lyssnar i en stund. Med last och kopparmalm vi lämnade U11 och mötte veder redan i Gibraltarsund. Till roders då, i trevligt då, en gammal skor med last av malm nu börjar dyka rulla slå. Och man ser styrmannen i hela kroppen själva. Man tror att lasten genom sidan ut ska gå. Man hör ju talas om hur underbara ställen det finns söderut med sommar mitt i jul. Men ända ner till 42 parallellen, för sådant yttrande man saknar dock hemul. Var sjöman vet som fördomslet att väst om Portugal och Spanien är det som i själva helvetet, när som nordanvästen laddar upp för stora skrällen mellan jul och 13 dagar i allmänhet. Men den gamla stimbåt ifrån Bergen hade bara, ja, denna gång var mönstrat på som lätt matros. Var det i klass att skeppa malmen där i låg faran. Jag tänkte därför till Valencia dra min kos. Men styrman sa, om du och jag gått hålder samma Fritjof Andersson, då grejade sig bra. Men än efter 40 år mig rider maran. I drömmen gör jag om den resan slag i slag. En båt på 1800 ton i sådant väder, som vi fick över oss i höjd med Santander. På den går allting över bord som är av bräder. Och det var också vad som genast skedde här. Livbåtar två man krossas såg. Fockmasten gick, kommandobryggan var bortspolad redan då. Man stod i balkarna i rivna oljekläder och styrde henne stick i stäm mot sjön ändå. Och skylight till maskinen bröts ned och fram i skansen. Slog sjöar in och ut och allt av trä flöt väck. Sen var det skorsten själv som tappade balansen. Och med tjut i visslan stupar den i däck. Kapten stod stum och tugga skum. Så skrek han till och fick ett plötsligt anfall av delirium. Han fick ett slag av styrman så han tappade sansen. Och styrman röt, du är befandigt fullt och dum. Och i 16 dagar höll vi stånd mot detta väder. Ja, att stäva sjön för halvmaskin förutan bröt. Vi hade aldrig av oss våra oljekläder. Och rå potatis blev varenda mat till slut. Så slog det om. Och när vi kom dit som vi skulle med vår last till staden Hamburg småningom, då kom poliser i galoner och revärer och slängde oss förutan misskund i en bråk. För myteri vi åkte alla i arresten och med handbojor på fick styrman följa med. Ja, det var hemskt och vi fick där besök av prästen som gav budskap om att även Gud var vred. Men domaren sa att allt blir bra. Till sådant läder som kapten det skulle minsann sådan smörja ha. Och denne medgav inför domaren förresten att det gått åt 2 flaskor black and white per dag.